with Marthe Bugge. Marthe Bugge, give an applause. Och den är lite grann näppa. Och efter det, efter att vi har spelat den, så blir det mycket mer som musik som är fin och som inte är så farlig, visst inte är så stilla. Men akkurat den låten är lite grann näppa. Så det har varit kul. What's it all about, Alfie? Is it just for the moment we live? What's it all about when we sort it out, Alfie? Are we meant to take more than we give? Then I